Välkomna till André Fantasy. Vi är tillbaka efter ett längre uppehåll. Allsvenskan har legat på is. Nu är den tillbaks och det är även vi, Andreas och Lennart. Välkomna. Tack så mycket. Hur står det till? Det är bara bra. Mm. Det är jättekul att flika in med Allsvenskan igen här mitt under EM. Trötta på EM? Ja, lite. Ja. Eller ser mer fram emot Allsvenskan när jag är trött på EM kanske. Ja, man är trött på att egentligen inte bry sig. Alltså man kollar för att det är väldigt roligt med fotboll och så. Alltså, men man det är ju skönt med EM när det ändå ska vara uppehåll. Ja, exakt. Men jag hade ju bytt här och nu. Ja, direkt. Det kom lägligt, men det är klart att vi saknar Allsvenskan. Samtidigt tycker jag att det är det bästa mästerskapet på länge. Ja, och vilka vinner då? Portugal. Oj. Reser sig på 9, hörde på sig. Men jag är Portugal vinner. Hitta höjden. Och Lennart. Alltså, det är ju gräddfil för England och även Nederländerna till viss del, men jag står fast vid Tyskland faktiskt. Mm. Ja, fint. Och då vill jag också påpeka att jag står fast vid Portugal. Mm. Sagt tidigt. Nej, jag tror också på Tysken. Ingen spelare som scoutade till Bayern? Nej, det är inte många som platsar tyvärr. Nej. Så vi skippar det. Någon i Skottland kanske på bänken som skulle kunna... Hade varit kul med Mac. Ja, i Bayern faktiskt. Eller i Allsvenskan överlag. Det känns som att det ofta är någon allsvensk spelare när det är mästerskap. Mm. Men i år är det väl ingen. Nej, säg kanske någonting om Allsvenskan. Ja, och att vi ska uppehålla då. Ja. Men det är ändå ingen som spelar. Ja, det är vad det är. Jag ska kolla in i kameran och säga att inför hösten och fantasy så har vi en ny liga. Den heter André FTY likt innan, bara att vi har lagt till inom parentes höstsäsong. Hitta den, anslut till den, ligakoden är 5VLONG. Fina priser, ni kommer få se de exakta priserna på, eller ni kan se dem på våran Twitter. Så de priserna hittar ni där, anslut till ligan, jag säger koden igen, den är 5VLONG. Ja! Fint. Fantasy då? Hur skönt har det varit att uppehåll? Ni slutade starkt. Jag kommer ihåg, jag mådde ju som jag mådde. Av förklarliga skäl hade jag glömt. Just det. Ska jag förklara för folk som kanske inte kom? Nej. Ska jag inte förklara? Här får man backa bandet. Ja, det får man göra. Men jag ser ljuset någonstans i att det liksom nu... men det närmar sig... Jag har frikort jag ska dra nu. Okay. Av allting. Det känns otroligt skönt. Ja, det är kul. Ja, för att jag... Du nämnde här inför att det är många av dina spelare som snart kommer mötas. Ja, de som dubblade möts ju i omgång av, vad blir det, 14. Mm. Inte denna nu utan nästa. Så då får man ju planera för. Det har jag väl gjort lite inför den. Men det får man ju ha i åtanke. Men ja, det är klart man kollar på. Vi har ett nytt frikort omgång 16. Yeah. Jag och personen har du kvar. Jag har ett lånedag kvar. Vi har potential double game week. Nu har jag inte den i huvudet vilken omgång det var. Mm, det finns att kolla upp väldigt enkelt. Och vi har potential då, en blank efter det. Så det är mycket planering. 22 va? Och ja, 24 kan vara så. Kan vara så. Ja, och Lennart? Nej, men alltså jag hade en ganska trött avslutning där. Jag gick ju tungt på Djurgården i derbyt, vilket man inte skulle ha gjort då. Facitan. Så att den här grabben, han har ju haft en fin ledighet på alla sätt. Men jag tror ändå att jag sitter bra med... Med mina Djurgårdare, sen kan ju Widell Zetterström möjligtvis bli såld. Vi får väl se hur det blir med den saken. Men min gubbe i höst är ju toppmack. Han är ju för jävla bra. Så att jag tror att han ska man sitta på. Du slutar aldrig prata om toppmack. Nej, han är så bra. Han är så otroligt bra. Ja, i det här avsnittet så vi har inte planerat att prata allt för mycket tidigare omgång. För det är ju en månad sedan det skedde. Kommande omgång ska vi ta lite sen, men först och främst så ska vi prata spelare in och kanske någon ut. Men framförallt så har vi tagit fram grafik på spelare som har kommit in i spelet och in i Allsvenskan. Vi skulle kunna ta upp de backar och målvakter ska jag säga. Och de är inte allt för många, men... Transfers in värde att nämna kanske vi ska... Så är det. Och där har vi Boseini som... Från Degerfors har tagit sig till Västerås, Mitov Nilsson till Peking och Victor Eriksson till ditt Bayern. Där kan vi börja. Ja, en direkt konsekvens av att Kurtulus lämnade för spel i Ludogorets. Mm. Jag tror att Victor kan gå in direkt från start faktiskt redan nu till helgen mot Gais. Han tränade första gången igår tror jag tisdag. Eller om det var måndag tränade första gången sen tisdag. Mm. Så han är rätt ny, men jag har svårt att se Fenger, inte helt fullt frisk.
Joggat mycket vid sidan om. Kingsley tror jag inte Kim och David tycker håller. Kanske är med all rätt. Så antingen plockar man in Pinas mittback och så spelar man Strand vänster. Eller så är Pinas kvar vänsterback och Viktor fullt fit och spelar tillsammans med Vagic som mittback. Mm. Så jag tror han går in direkt. Ja. Är det något för fantasyn? Kanske inte. Nej, inte än i alla fall. Nej, men jag tror Kim Hellberg tar inte in honom för att sitta på bänken. Så när det är frågan, du har ju sett träningar och han har väl spelat ganska nyligen i USA, eller? Ja, det har ju varit lite till och från där i Minnesota med deras reservlag och A-laget. Okay. Men han är inte helt urslag? Nej, alltså de har ju uppe i säsong så det är klart att han är fit och redo. Så. Ja. Det är ju, det är väl mer bara komma in i det så. Ja, jag tror också att han kastas in direkt. Jag kan väl ta vidare med Mito Nilsson. Den hörde jag för ganska många månader sedan att den var klar bakom ridåerna. Ja. Det var lite dimridåer där. De hade redan tröttnat på Jansson då, eller? Ja, nej, utifrån sett kanske ser lite konstigt ut att sitta med båda de målvakterna nu. Och man har ju signalerat att Jansson är fri att gå om man vill. Då, om man jag hittar tror någonting. Redan han är, jag tror jag läste igår. Ja, efter säsongen, va? Ja, men han har ju kontrakt året ut. Sen har de redan kommunicerat att han inte blir kvar och att han är fri att lämna i sommar om man vill. Så det är ju svårt att tro att han ses som första målvakt under hösten. Ja, det kan man säga. Jättekonstigt. Dock så spelade han i förra matchen. Jag har inte läst mer än så, men då satt Mito på bänken. Så jag vet inte vad det kan vara. Mito har ju en skadehistorik också med en trött rygg tror jag det är. Så att man får väl ha lite koll där. Sen är det ju så. Kollar man på en Peking-målvakt när man släppt in varje 30 mål. Ja. Men vi kanske ska gå på kanske det mest intressanta av de tre från Degerfors till Västerås. Ja, det har ju ni koll. Mm. Ja, men Bosein, ni slog väl igenom och har väl, jag tycker han kom ju till, var det kom sommaren förra året ur det allsvenska med Degerfors ett halvår tror jag. Ja, visst var det så. Ja, jag tror fan det. Mm. Jag tyckte om honom starkt och framförallt så är han ju en väldigt, väldigt offensiv ytterback, likt Simon Gevert och är väl tänkt att ta den positionen rakt av. Mm. Ja. Så där kommer absolut bli intressant i form av att jag tror att han kommer leverera. Jag tror han kommer starta. Kalle Karlsson skulle väl aldrig i detta läget värva någon som ska sitta kvist. Däremot får man väl se om han levererar liksom på samma höga nivå i form av bonus och kanske XG då. Eller XA. XA som Gevert gjorde. Men jag tror han kommer sitta i många lag. Och så får vi väl se om, jag vet inte, ta in någon nu känns svårt. Det ska vara väldigt givet med start och det ska liksom vara väldigt givet att det är liksom de flesta värvningar vid den här tiden på året är ju lösningar på problem liksom. Eller så här, ja, det är inte läge att börja kika på långsiktigt för VSK kanske. Nej, men jag menar, det är inga lyxvärvningar förutom kanske en Malmö har gjort. Men det är också en lösning på att någon försvinner. Mm. Ja, men alla är ju liksom ersättare som känns som att de ändå har lite tid på sig att... Ja, jag vet inte. Ja, men det ska vi väl också... Det är inte Tjolak som har kommit in. Nej, det är det inte. Det får man väl väga in nu. Att vi spelar in detta onsdag 3:e. Fönstret öppnade igår. Mm. Det kommer hända jättemycket. Det sägs när det är mästerskap... Eller sägs, de säger det. När det är mästerskap så skjuts fönstret också lite per automatik. Man väntar lite innan själva bollen är igång. Ja. Så det kommer ju hända grejer. Det är någonting man måste ha med sig. Mm. Priser. De har inte kommit ut, som du sa, vi sitter där onsdag förmiddag. Det kan vara så att de är ute när Det kan ni få skratta åt oss i kommentarerna. Exakt, men jag tänker att vi ska gissa eller i alla fall få ut vad vi tror eller antingen tycker att de borde landa på. Vi kan ju börja med Bosseini. Jag känner bara en rak femma. Gevert kostar väl fem, eller fem och en halv. Jag säger fem blankt. Ja, jag säger också fem blankt. Fem, det låter rimligt. Det borde inte vara, borde inte vara och nu går vi på vad vi tror. Ja, 4,5 tror jag är för lågt. Han är alldeles för offensiv. Ja, plus att han kommer ju starta. Ja, så. Fem blankt. Fem blankt. Mito Nilsson har redan ett pris. Ja. Och sen var det... Viktor Eriksson. Viktor Eriksson. Fem blankt. Nej. Nej, 4,5. Nej, 5,5. Nej, det tror jag inte. Jag tror 6. 6! Ja, jag är inte omöjlig på 6 heller. Jag är inte omöjlig på 6. Fast Hammarby släpper in mycket mål. Så det borde fast det är inte så mycket nu. Jag är fan beredd att köra 6 blankt på Viktor Eriksson. Startback given i... Okay. Det är vad jag tror. Jag säger inte att jag tycker, men jag tror att det kan bli 6 blankt. Då vill jag nästan göra ett tipp här. Okay. Det är lunch på, jag säger 5. 5,5 så är det kvitt bara. Ja. Men blir det ena eller andra så är det lunch. Mm. Häng ut det medan du har chansen. Men då delar vi på Harrys lunch eller? Ja, exakt. Nej, men nu. Jag betalar väl swishen som delar. Ska du ha två luncher då?
Du får två lunch om det är fem. Ja, det kan jag säga. Det kan du få. Fint. Ja. Mittfältarna, de är fem stycken. Lite större namn får man väl ändå säga. Eller kanske lite mer fantasy-intressanta namn. Högt och lågt. Daniel Ask. Superintressant. Tillbaka i Västerås. Åslund. Minst lika intressant. Har gått från Västerås till Djurgården. Divine. Andreas nya favoritspelare i Bayern. Vi har Leroux som har varit i många år fin i Varberg. Nu Värnamo och sen Sead Haksabanovic. Mm. Som är, förmodligen kommer vara och är den största värvningen. Ja, i detta fall. Ja, den blir nog svår att överträffa. Svår. Jag tyckte nästan det lät osannolikt när det ryktades som han igen. Och det gick fort sen. Ja, det gick väldigt fort. Men är han en tilltänkt ersättare för Nanasi? Är det därför han tar in honom? Jag tror det. Alltså, ja, det finns väl inget annat. Det måste ju vara så. Ja. Men när alltså, du, när det är du... oerhört tjockt annars. Ja, det är helt sjukt. För att jag menar, han är ju också... Han har ju inte varit den lättaste att ha, han, eller att ha i sitt lag. Känns nej, han har ju varit runt. Han är ett jävla ego. Ja, så kan det vara. Så med Nanasi i det laget, jag menar, ser platsar inte då. Alltså båda vill ju utgå från vänster. Ja, jag känner bara det blir ju någon form av krock om de ska liksom spela samtidigt. Mm. Det är klart att Nanasi kommer gå. Frågan är bara var och exakt när. Ja. Mm. Det tror jag. Det kan vara någon risk att den går i januari. Nej, Nej, jag tror inte det. Det är klart att det finns, men typ inte. Nej, det är klart att han går nu. Ja. Ja, och då är Sead i spelet. Mm. Ja, det är intressant. Sista var i spelet, då känns det som att det började bra och avslutades rätt. Ja. Där, va? Mm. Ja. Han är ju, jag tycker han är lite knepig och det går i vågor. Mm. Men det är klart att när det stämmer så är han ju en av seriens bästa spel. Det är ju inget snack om det. Ja, nej, det Battis, var ju... ja och Djurgården stundtals var bra också. Battis Celtic, utlånat till Stoke. Det har inte haglat in poäng. Jag tror han hade 1 plus 2 på 19 i Stoke nu senast. Ja. Inte jättemycket poäng i West Ham heller. Nej, men där lite... kanske han gick lite tidigt om vi säger så. Va? Jag förstår. Han känns för långsam för att spela i England eller? Möjligt. Jag vet inte. Mm. I allsvenskan så tror jag ändå ett lag som Malmö. Då kommer det ju göras poäng. Det kan ju vara inte en poäng i snitt men det är snudd på alltså. Mm. Och sen känns det som att det är små fotbollsspelare från Sverige jag kan komma på som liksom är lika, alltså som skulle kunna ta över Nanasis roll på samma sätt som Haksa kanske kan göra. Nej, den är ju bra. Det är verkligen så man vill spela fotboll. Sen är det också så, det får vi lägga in både här och för Djurgården och Häcken och det är väl Elfsborg också att det är Europaspel nu runt hörnet härifrån. Det är väl om typ 2 veckor börjar kvalet. Och Haksabanovic då, om vi tar en specifik, kommer ju från någon form av i alla fall semester. Eller har haft lite upphållet med tanke på att ligan där stängdes ju för strax över en månad sedan. Mm. När är han i form? Kommer han kunna spela dubbelt till en början? Det tror inte jag. Vad kommer han spela då? Är det Champions League-kval mot något strykgäng i början? Eller kommer det, det blir mycket sånt man inte vet. Nej, absolut. Med tanke på att han kommer säkert kosta. Nu ska vi inte gissa nu, vi kommer göra det sen. Men han kommer säkert kosta... Var ska man liksom lägga energin och pengarna? Om vi har 2 siffror. Ja. Ja, det är 100% på hans pris. Ja, men vi tar upp bilden igen då. Vi har bara tagit 1 av 5 så här långt. Det var en Tiara. Ja. Ja, min favorit sa det. Det är absolut min nya favorit. Precis fyllde 18. Vart klar för Bayern. Eller klar inom situationstecken då. Nu officiellt klar då när han fyllde 18. Vilket också gör hans spel klar. I detta fönstret då. Mm. Bara gjort 2 träningsmatcher, en mot BP, en mot Värnamo. Gjorde mål BP, var helt otrolig. Lite sämre mot Värnamo, men fortfarande på en otroligt hög nivå. Jag tror inte han går in för start mot Gais, men det är bara en tidsfråga innan han startar. Och, håller man lite. Beroende på vad han kostar, tänker jag. Ja, och det blir svårt, men... Mm. Håll lite, men sov inte på honom när han börjar kliva in i elvan. Nej. För det är helt säkert vad han kommer göra under säsongen. Ja, det är så. Det kommer ju vara en etableringsfas ändå. När han ska möta bra lag, vecka in, vecka ut. Det känns som att du stoppar dig själv från att så lovorda honom till tårna liksom. Ja. Egentligen vill du ju bara säga så. Nej, men det är... Vänta och se. Gardering. Jag har sagt innan, jag kan säga det snabbt här också. Det är bland det bästa debuten jag har sett i en Hammarby, tror jag. Kul.
får vi se. Det kan ju vara en match, men vi, ja, jag vet inte. Mm. Det hade väl varit kul. Vi kommer nog få anledning att återkomma till Divine Roosevelt T. Nej, det är bara massa så. Mm. Ja, galet namn. Mm. Nästa, vi kan ta Luke Leroux. Varberg, vi diskuterade hans position lite. Det var väl en av de få vi inte riktigt kunde komma överens om vilken kanske han borde ha. Ja. Vad säger ni? Han behöver inte bara om hans position, men om honom nej, som fancy spelare. Är det något att ha? Alltså, jag tycker inte det är helt dumt att kika på han faktiskt. Kommer väl från FC Volendam, tror jag. Mm. I Nederländerna. Jag tyckte han var bra i Varberg. En av få ett tag som var väldigt bra. Mm. Jag är svårt för Värnamo såklart som lag. Jag tror att de kommer få det tufft. Mm. Men ja, han är absolut. Om man ska kolla på någon i Värnamo, om nu eventuellt Selkovic lämnar också, så är väl Leroux nästa på tur att välja. Han kommer ju vara, oavsett var han spelar, kommer han, vi vet hur han spelar. Han kommer, kommer ju komma längs kant förmodligen och vara väldigt involverad i inspel och även avslutar mycket. Så det kan vara lite av ett fynd faktiskt. Mm. Och hur snabbt kommer Daniel Ask in i det? Han kommer in, ja. Jag kan inte stå här och säga att jag har sett hans försäsongsträning då. Gick väl inte jättebra i utlandsfärden här. Men, var det Ålborg? Var det, ja, visst var det Ålborg. Djupt vatten kanske, men jag tror det var Ålborg. Men han var ju en alltså högst bidragande faktor. Att Västerås gick upp, en favoritspelare hos Kalle Karlsson och supportrarna. Så han går likt vår vän på högerbacken, går han rakt in i startelvan. Så en tvåvägs mittfältare som ersätter ju Patrik Åslund på ett väldigt bra sätt också. Mm. Har definitivt poäng i sig och även bonuspoäng skulle jag tro. Mm. Han jobbar hårt åt båda hållen. Mm. Ja, och slår väldigt mycket offensiva pass framåt, så det har han. Mm. Jag tänker att man nog vill se en match och är han den Daniel Ask kan vara i när de gick upp från Superettan, då är det bara in. Alltså. Mm. Mm. För han slår så otroligt mycket pass framåt så att han kommer plocka med. Alltså det kommer vara en Gustav, beroende på vad han kostar, men det kommer vara en Gustav Lundgren som till och med också kanske gör lite fler poäng än vad Gustav Lundgren gör. Mm. Ja, men tycker han har nog bättre förmåga nära straffområdet än Patrik Åslund. Båda är bra, men jag tycker Ask nästan lite vassare i avslutslägena. Ja, han var brutal i sista säsongen innan han drog. Det ska bli kul att se vad han kan uträtta. Vem har vi kvar på den? Det är väl Åslund då i Djurgården. Mm. Ja, just det. Det är samma grej. Bergvalls ersättare, det är ju ingen press där. Men, Nej. Jag tycker Bergvall, ja, opopulär åsikt, men jag tycker inte hans svår var så himla imponerande, om jag ska vara ärlig. Sen har det lite med att göra positionsvalet. Jag hade nog önskat att han spelade lite högre upp i banan. Medan sista matcherna så var han ju snarare men ganska lågt ner i, som en nummer 6 och hämta boll och hade inte möjlighet att fylla på. Så jag hade väl förväntat mig mer av honom, så jag vet inte om det blir så stort tapp. Det känns ju sjukt att säga för någon som gått till Tottenham och kommer säkert göra det bra där över tid. Men för mig så är Åslund en spelare som kommer passa perfekt i Djurgården. Han har ju lungorna direkt och det är ju det Kim och Tolle vill ha. De vill ha spelare som löper och intensiva, fyller på, som tar sig snabbt till avslut, djupledslöpningar och så vidare. Så att, han kan nog gå in och starta, om inte direkt så väldigt snart. Så. Men det är väl också att man vill avvakta lite där och se. Ja, man känner ju så kring alla. Men om det är någon man liksom ska chansa lite kring så är väl det en av dem kanske. Mm. Alltså, men kommer han få utrymme att göra poäng då? Ja, alltså. Visst, han hamnar i ett lag som gör mer mål såklart. Ja. Och kommer man så. Hans prislapp är ganska tacksam. Mm. Men det är många om budet också framåt då. Ja, ja. Om han hamnar lite bakom. Precis, ja, men ser väl ut som toppmaxspelare nummer 10 då. Mm. Och då är det ju Leach, Åslund och Bessard. Någon ska petas där. Mm. Men vad kostar Patrik Åslund? Den kostar liksom 6 eller kostar 5,5 kanske. Ja, bilden har vi ju. Ja, men just det har vi. Men om vi bara sätter han kostar 5,5. Sätter han i jämförelse då med andra spelare som kostar 5. Ja, nej, sen absolut. Gustav Lundgren eller då är det ju ett jättevärde. Romeo i BK Häcken. Och så säger du att de skulle gå till Djurgården nu. Så det finns inte. Mm. Så att, Nej, men 5,5 är klart att det är bra. Ja. Vi har ju Albin Ekdal också. Jag glömmer nästan honom. Men jag ser inte honom som. Jag får se att han går in. Det kan vara så att Ekdal gör mer tid i tv-studion än Allsvenskan den här säsongen. Ja. Det är inte omöjligt. Det är också mycket möjligt. Ja. Den är nog lägre odds. Ja, exakt.
Ja, och så ska vi sätta pris på gänget, ja, tänkte jag. Det här tycker jag är svårt. Det här, ja. De här är svåra. Ja, men vi börjar med Siad som är roligast då, kanske. Eller som vi har mest på fötterna kring av de som aldrig varit. Det är ju Malmö FF. Det är Nanasis ersättare högst troligt. Nanasi har gått från 12 tror jag till 12,5. Ja. Kan Siad få 11 då? Eller är det för lågt? Nej, ja, jag är nog 11 också. Ja. 10,5 eller 11. Ja, jag vill lägga mig på 10,5 linjen tror jag. Mm. Ja, vad kom Sinelli på 9,5 inför säsongen? 9,0. 9,0, ja. Men jag säger fan 11 på Haxa. Ja, 11 jag blankt. Säger 10,5. Luke Leroux, 5,5. Ja, den är svår. Oh. Ja, men det är bara att kasta ut något. Den har ja, det är 5,5, det känns god. Ja, taget. Ja. Ja. Patrik Åslund är klar. Daniel Ask, 5,5. Mm. Ja, jag tror också det. Ja. De ligger ändå sist också. Ja, Divine. Ja, den är helt omöjlig när han kommer. Men, ja, men det är typ 5,5 också. Eller 6 kanske. Nej, 6 ännu. Ja, du får svara. 6. 6. Blankt. Har jag missat någon? Nej, Patrik Åslund har ju ett pris. Ja, 5,5 ja. Ja, vad känner vi? Vi har gått igenom mittfältare, backar och målvakter. Är det någon av de här som kan vara i ett bygge inom 2 omgångar? Alltså Haxa har ju svårt att se i alla fall, kliva in där. Nej, han blir absolut inte. Vänta in backarna vi pratat lite om, men ja, men Åslund är väl den som känns mest aktuell. Ja, Åslund och Lask är det nog för mig. Ja, jag skulle säga att Ask känns otroligt intressant. Mm. Även Bosse känns väldigt intressant. Ja. Han skulle kunna vara, jag har inte VSKs schema. Nej, man vill ju se honom en gång. Ja, det är så. André, Fantasy är som vanligt i samarbete med Rekat och Klart. Lennart, du sitter också som vanligt här med mig. Vad har vi för spel till veckan? Ja, jag har plockat ut en dubbel med för mig 2 klara segrar på förhand. Den ena kan de flesta gissa. Jag tror Malmö gör processen kort med Halmstad BK, särskilt på stadion i Malmö. Jag spelar Malmö minus 1,5. Och sen kombinerar den med den sista matchen i omgången då mellan IFK Norrköping och Djurgården. Det försvarsspelet som Peking visar upp, det kommer bli synat av ett starkt Djurgården. Så där tror jag också på klar diffseger då, minus 1,5. Och man får 4-0-3 för den här dubben hos Expect. Fint. Tack Lennart och tack Rekat och Klart. Tänk på att du måste vara 18 år för att spela, och har du problem med spel, ja, då finns stödlinjen.se. Anfall, där har vi nog endast 2, men jag tror ändå det är 2 som är absolut värda att nämna. Mm. Det tycker jag. I en anfallskarusell som det ändå har varit i Geist, där man inte har vetat, så kommer det nu bli ännu svårare. Och i ett Halmstad där de har haft Naim Mohammed som har presterat, så har de nu fått konkurrens i en Blair Turgot som alltid presterar. Nej, det är skadefri i alla fall. Ja, precis. Alltså, är Mohammed på väg bort eller? Inte vad jag vet. Har råd att ha så bra spelare. Nej, men vad kostar Naim Mohammed? Är han värvad från något särskilt? Nej. Men vad tror du Turgot kostar så mycket då? Liksom haft lite, även nu när han var tillbaka efter korsbandsskadan där, så har han ändå haft lite sparsamt på speltid. Ett duktigt löneanspråk. Tänker jag. Har man blivit signad av Häcken? Den är nog signad från liksom. Men han är ju, alltså han är ju i min ålder. Och man är inte ung liksom. Mm. Nej, men jag bara tänker att han hade ju kunnat få rätt mycket, alltså så här, om vi sänker. Jag tänker bara att han hamnar i Halmstad gör han ju inte utan att han... Det är skadan emot då såklart. Alltså. Ja, men alltså fan, jag tror inte han åker till Halmstad och lyfter så mycket, det tror jag inte. Nej, det är möjligt. Ja, det är inte koll. Kanske en annan podd också, vad Blair Turgot tjänar. Ja, och också så här, våra definitioner av mycket, det skulle kunna skilja hur mycket som helst vad vi egentligen tänker. Ja. Men om man börjar där när vi ändå pratar om honom, så är det ju... Ja, det är ju en spel som känns klippt och skuren för Halmstad BK. Ja. Det är kontringsspelet som de ändå lever mest på. Stark. Exakt. Och ja, om nu Mohammed är kvar eller om det är någon stundande försäljning där, jag vet inte. Men de två tillsammans, att jag kan ju se att det kan bli ganska bra liv mellan dem. Hängde ju sin debut mot Häcken också för Halmstad. 11 minuter tror jag det. Just det. Ja, Turgot jag är ju lite supporter till Turgot, jag gillar han. Och
alltid gjort, tänkte jag säga, men sen första gången när jag såg, jag tycker han är bra. Mm. Jag tror jag till och med sagt någon gång att om han är skadefri så är det en person som skulle kunna vinna en skytteliga svenskan. Mm. Kanske lite krydd. Det kanske var några säsonger sedan. Ja, och några öl sedan dess. Men jag gillar Turgott, absolut. Jag tror han kan bli hemskt. Det känns som att han också är alltså att han är en rollspelare i den mån att han kommer ju kunna acceptera att han har 9 bolltouch borta mot Djurgården. Mm. Och han kanske petar in en boll, men han kommer liksom inte, ja, jag vet inte. Det känns som att han kommer kunna liksom sätta sig in i det tränarstab vill och han kommer acceptera det. Han kommer göra jobbet. Ja. Och det kan resultera i en del mål. Ja, exakt. Ja, men de har ju lite läskigt anfall ändå, Halmstad. Det är som att man kommer aldrig kunna slappna av. Det räcker med en bra lång boll där bakifrån så kan det bli målchans. Och sen skytteligavinnare i Superettan för 2 år sedan. Mm. Där får vi komma med expertisen igen då. Ja. Det är inte många som har skrivit på honom. Hedlund har inte jag sett jättemånga gånger, det ska jag vara helt ärlig säga. Nej, han var ju, alltså, man får väl ändå säga att han var otrolig i Superettan förra året. Ja, ja. Alltså gjorde ju alla typer av mål och var en riktig slitvarg i utsikten som man ett tag trodde skulle ta sig till allsvenskan liksom. Du menar förra året? Förra året, ja. Förra året. Du säger förra. Ja, jag vet inte varför jag tänker att... Förra? Ja, exakt. Absolut. Förra året. Oklarheter. Ja, absolut förra året. Ja, han var otrolig. Mm. Ja, men bara... precis. Han är ju som du säger, han är väldigt rak och går snabbt mot mål. Kanske inte någon spelare som är så särskilt vass i kombinera och vara fel. Han kan ju hålla emot hyfsat, men han ska ju bara riva i djupled och riva sår i motståndarlagen, så... Mm. Också jobbig spelare. Låt som en perfekt guys. Ja, en jobbig jävel. Alltså, jag skulle säga att han är... Jag vill tro att han är Al Holmström 33% chans i start. På ja, det finns ingen chans att 2 spelar samtidigt, eller? Nej. Ja, men alltså, kanske, men då är det ju någon som kommer få 0 minuter i ett gäng matcher. Ja. Ja. Lyxproblem, jag tänker att de... Och jag skulle säga, i längden om Al Holmström inte går så är Jakob Lab 3 på listan, skulle jag säga. Ja, för han är på lån också. Exakt. Och är Hedlund i sig... Inte. Inte? Nej. Och det är liksom... De andra 2 vet jag inte vem som är 1 eller vem som är 2, det får vi se. Men Al Holmström har ju pratat om att han ska gå den här sommaren. Sen dog de ryktena och man vet inte riktigt. De kom ju när Hedlund var på väg in, när han ryktas in, så var ju Al ut. Mm. Och sen så har det ju varit silencio stampad. Jag tror framförallt det var Al ut som gjorde ryktena, Lukas Hedlund in. Ja, men, ja det löste ju han in också. Ja, men i den ordningen tror jag det var. Låter ju lite, alltså sitta på 3 på en position. Var en är på lån. Ja, och alla vill spela. Ja, det låter lite märkligt. Ja, men då, en får ju kastas då. Ja. Alltså JCL får man ju bara säga så. Avbryt. Träna med en U19 liksom. Ja, vad kul. Det var kul så länge. Avbryt lån. Jag tänker innan vi stänger denna så ska vi slänga upp att igår kväll så blev det ju klart, men inte officiellt, som jag brukar nämna, att Boda går på lån till VSK. VSK, alltså heta. Det är ju som att de har en kris, men det känns inte som att de har en kris så jättemycket. Men ändå har de en kris. Men de agerar så har de i megakris. Ja. Nej, men Boda in från Bayern då, eventuellt. Som, Jävla laget plötsligt när Daniel Asker säger nu Boda i starten. Ja. Jag tror att det är en jättebra lösning för både Boda och Bayern och VSK. Men framförallt då för VSK, det är det vi får tänka på i det här programmet. Det är någon jag hade kikat på kanske i VSK faktiskt. Mm. Det måste jag säga. Alltså, han skiljer sig ju mot de andra anfallarna, tycker jag. Att han kan ju avsluta. Ja, det, dels det, men så tycker jag att han har en bättre bollkontroll. Man kan ju se honom få ett inspel och vända bort en anfall, eller en försvarare också. Så han är bättre med bollen än de andra, så han kanske kan ta lite mer kyliga beslut än vad övriga anfall har gjort. Mm. Absolut. Ja, men absolut. Sista saken innan vi går vidare i programmet är ju priserna. Mm. Mm. Vad kommer Lukas Hedlund och vad kommer Blair Turgott kosta? Turgott har ju pris. Hedlund? Ja, man går väl in på samma som 5,5. Ja. Eller 6. Guys har gått lite bättre nu. Ja, 6. Sex blankt. Närmast är in. Ja, det tror det lite. Okej. Okay. Ja, då finns det risk för 6 blank, men eftersom att Jakob Love och Carl Holmström kostar 5,5 och jag skulle säga att han bara går in i den karusellen så tycker jag att det är givet med 5,5. Jag säger 6. Han
har ju aldrig spelat allsvenskan. Så men det är lite hårt. Ja. Men de är bättre nu. De är bättre. Guys, än vad man trodde när 5,5 sattes på Guys. Ja. Så är det, absolut. Så är det. Sex blank blir för Edlund. Ja, men jag, du har någonting där. Jag tror ändå på 5,5 för att det bara känns som att det är det mest logiska. Mm. Men, om de är lata, fansin. Om de är rättvisa. Jag vet inte, är de det? Vi har fortfarande inte fått några priser. Hallå? Exakt. Exakt. Ja, vi får helt enkelt sätta oss här nästa vecka så får vi se hur fel vi hade. Ja, så är det. Ja. Innan vi går till Blommans bindel och kollar på kommande omgång så har vi varit ute på fältet på vår systersajt Kasper Nordqvist Fotboll Direkt. Har varit och pratat med bajare och det ska vi ta en titt på nu. Yes, det kan jag nog göra. Det är det jag strävat efter nu när jag var skadad och under ledigheten att komma tillbaka så snabbt som möjligt, så sagt som möjligt, så att förhoppningsvis kommer jag vara med. Nej men alltså, det där är bara... Det är upp till var och en. Jag kommer ju vara där och såklart försöka göra mål från första matchen. Försöka bidra med poäng direkt, så att om du frågar mig så är det inga konstigheter. Jag ska vara med. Självklart. Som ni har sett, de glimtarna ni har fått se ut av honom, det är otroligt. Den speeden han har, den spelförståelsen och den tekniken han har, det är fantastiskt faktiskt. Och jag hade nog rekommenderat er starkt att ha med honom i ett lag. Han är riktigt fantastisk. Ja, Touré, Gül, Erabi. Han verkar ju givetvis ganska positiv till samtliga tre. Ja, det får man säga. Ska man börja med Josef själv då, så skadade sig borta mot Halmstad i våras och varit borta ett gäng matcher. Men var ju tillbaka nu mot Värnamo i förra helgen då, som var. Och gjorde två mål på de 2x30. Det han spelade och så helt otroligt. Han var den absolut bästa spelaren på plan. Mm. Och då var det ändå två matcher efter varandra. Men jättebra. Skulle mycket väl kunna gå in och starta mot Gais faktiskt, tror jag. Redan på söndag. Mm. Jag tror, det är det våra tittare vill höra. Ja, jag tror det är fördel Erabi faktiskt före Gül. Mm. Jag tror det. Nu säger du som att det vore knepigt. Ja, nej, men det är bra. Jag har inga problem med det. Nej. Men jag bara säger, jag är inte säker på om de vågar gå på det. Nej. Konstigt det nu har blivit konstigt att våga gå på Erabi. Nej, men jag menar med våga utifrån att han varit skadad. Ja, jo, absolut. Det är mer det. Vem som ska starta av Gül Erabi, den känner jag typ att jag inte ens vill ta i. För jag tycker att egentligen vill jag ju spela med båda. Men då ska man ju spela två anfall och inte ha Gül på en kant. För jag tycker att Gül på en kant inte funkar. Plus att om vi då ska göra radioövergång till vem som är på kanten. Touré. Mm. Jag får prata först där. För att den här videon är ju längre än vad ni tittare kanske får se, men alltså av en sån här intervju är det svårt att ta något. Han spelar ju laget, det är ju liksom, han är ju mediatränare och varit duktig länge och gjort de här sakerna hur många år som helst nästan. Men jag tycker ändå man kan ta av att så här, alltså så mycket som man pratar upp Touré här, det behöver man inte göra. Nej. Det är ju ändå, det är inte en konkurrent, men det är en anfallare bredvid honom eller en ytter. Och jag menar bara så här, jag tror inte han hade hyllat alla anfallare i Hammarby så högt som han. Så han verkar verkligen tro på att Touré besitter den höjden. Liksom. Ja, absolut. Och även som du säger, det kanske inte är en del konkurrent utan mer en lagkamrat. På vänsterytten där så har han ju rätt i det. Alltså, Touré, det finns, vi såg ju det höjden som finns i Touré. Är ju jättehög tycker jag, speciellt med tanke på att han kommer in, fyllde 18, har liksom inte varit och spelat i någon form av Europa, det har varit kallt, det har varit konstgräs, allt, och liksom gör det så pass bra. Nu är det ju så att det är två spelare, det är Touré och det är Djukanovic. Mm. Vi får se om Djukanovic säljs eller inte, vem går före där? Jag tror att Touré går före Djukanovic, jag är rätt säker på det. Mm. Men Touré har ju varit skadad under uppehållet. Okay. Det var ju snack om att det var säsongsdödande skada först. Och när fan ska alla era spelare säljas då? Ja, det får vi se. Men det blir väl efter EM. Det blir väl efter EM. Djukanovic kommer gå in kortsiktigt. Långsiktigt kommer det vara Touré. Det är jag helt säker på. Så Touré är tyvärr kanske inte någon man tittar på nu. Men det blir jävligt intressant snart. Så fort Touré är redo och med i träning igen. Fullt ut. Så han kostar 6,3 nu. Säljs Djukanovic och Touré hel. Så är det spelets absolut bästa spelare. Utan snack. Mm. Det är inte ens, finns ingen i närheten. Du är inte färgad här. Nej, absolut. Säg det där igen. Han kostar 6,3. Ja.
Och om han är frisk och Djukanovic säljs, då är Touré by far det bästa spelaren man kan ha i spelet sett i prislapp. Ja, med spelvärda spelaren. Spelvärda, absolut. Mm. Kul! Mm. Det blir kul att syna det där. Ja. Som att jag tror på att det absolut kan vara så. Mm. Det ska bli kul att följa Bayern i hösten. Det känns som att... Tycker jag också. Man har inte haft så jättemånga... Alltså, det har varit så mycket chips som har varit inräknade och dubbelomgångar där Bayern inte har varit inkluderade som har gjort att Bayern inte har varit ett lag man har gått på mer än kanske Besara. Nej, men absolut. Jag har inte... Alltså, pratar om att jag är färgad, men jag har knappt haft en Bayern heller. Nej. Utan det har varit Besara och sen petade jag in Gyll när jag blev skadad. Det är det enda. Mm. Fint! Det om övergångarna in och det om Bayern och Erabi. Nu så ska vi se om det är en hammarbyare som är Blommans bindel. Fint! Andreas, det har blivit dags. Har du haft en månad att rannsaka dig själv eller känner du att det kommer komma? Ja, det kommer komma tror jag. Ja. Och framförallt så har jag ju spelat andra fantasyspel och varit lika... Där har du kommit. Ja, det vet du fan. Jo, men... Ja, men lite träff, lite träff. Ja, lite träff. Och damasvenskan ska vi inte tala om. Nej, det går starkt. Men det vet jag inte hur det går för. Nej. Men nej, men det har träffat rätt och jag tror att formen är lite på uppåtgående här. Mm. Min bindel denna omgången blir faktiskt Nanasi. Mm. Kan bli sista gången. Mm. Jag har också valt här att lägga till Michael Baidoo. Mm, du kör dynamiskt duo den här. Nej, det gör jag inte. Så Nanasi är mitt kaptensval, men vicekapten är Baidoo. Det är för om det händer någonting med Nanasi ut fram till och med lördag så kan jag köra Baidoo. Och då vill jag ha det sagt här. Baidoo får vi 11:an på klockan 3 på lördag hemma mot BP. Mm. Nanasi spelar 16:30 tror jag det, mot Halmstad. Så där får vi ingen på söndagen då. Nej. Får vi ingen. Ibland kan man ju vara lite så, man sätter sitt V lite var som helst för att man ser så given. Men det skulle ju faktiskt kunna vara så att vi får någon, eller att vi inte får någon information alls, men att Nanasi bara är utanför truppen. Ja. Att han går nästa vecka. Ja, då är ju faktiskt den här vicebilden otroligt viktig. Ja, ja, och jag vill nog ha visen, i dessa transfertider så vill jag nog också visa vilken vis jag har också här. Mm. Och hur man resonerar. Men det är klart att om inget händer med Nanasi så är ju han given att ha hemma åt Halmstad. Ja, så är det är fortfarande lika tråkigt spel. Ja. Ja, lite så. Mm. Men fan vad bra han är. Det är ju så givet. Jag säger inte emot Jan när han ser laget och han kommer ju... Ja, vem har inte det skulle jag säga. Stanna kvar och sådär. Jag ska ju dra ett frikort dock, men det ska till... Men han blir kvar. Ja, men det ska till information för att han inte ska vara i frikortet. Ja, men lite så. Och vi ska väl säga det att gällande Nanasi, det har väl inte ryktats något riktigt konkret kring Nanasi, vad jag i alla fall uppfattat. Nej, det skulle, nej, verkligen. Det känns ju som att Malmö har kapital och väntar på det bästa samtidigt som Ced har plockats in. Samtidigt kanske när han ser på en hylla som gör att det är en viss annan typ av klubb som jagar, vilket också då är mer påverkad av vad som händer i EM och den karusellen. Och så är jag ju inte 16 heller. Alltså, så att han kommer ju fortfarande gå för en väldigt fin summa pengar, men det är nog mer fokus för hans egen del att gå till en väldigt bra klubb. Det skulle jag tro. Än att gå till, alltså, till väldigt bra smet. Ja, absolut. Ingen kan ju veta facit förrän vi har det, men här och nu så känns det ju som att han spelar i helgen i alla fall. Ja, jag är rätt säker att han spelar i helgen. Ja. Mm. Det ska mycket till. Och också för att Sead troligtvis behöver tid att komma igång så, så försöker de säkert skjuta på det. Ja. Mm. Tiden rullar iväg. Vi kollar på tabellen i vår liga snabbt tycker jag innan vi avslutar med kommande omgång. Vi har Kai i topp, han har ryckt. Han är hela 16 poäng. Ovan vår kära Snäcke som fortfarande ser det där i absoluta toppen. Sen har vi Fanny bakom, Erik, Edvin, Karl Henrik, Ida. Ja, men det är... The usual suspects. Usual suspects. Ja, vad ska man säga? Kai har dratt ifrån, annars så är det, ja, det är samma namn och vi hoppas vi att Snäcke ska liksom ligga kvar, eller känner vi att han är lite för mycket med i det här programmet nu för att man ska kunna undan allt. Ja, det värsta är att han ska ju in här efter det här programmet och vara med x antal veckor framöver med mig. Vi är de två som kommer, ni ska ju på semester. Så är det. Så jag och Snäcke kommer dra det här tåget själva. Så han får gärna halka ner. Men kanske någon gäst här och var. Kan vara, det kommer absolut vara en gäst. Ja. Det kommer det vara. Så med det sagt, vad önskar du? Inte honom gott? Nej, absolut inte. Ner man under 10. Alltså, jag hoppas att han är med in i det sista. Exakt. Och sen trillar han utanför pallen. 11 kommer han. På någon feldömd straff eller något sånt där. Det hade varit roligast.
på någon, ja exakt, eller på någon ass som bara ska vara en ass men ja, inte får den. Kan han ens få priser? Han jobbar ändå här. Oh, vi får se. Det får vi ta då. Ja. Kommande omgång avslutar vi med. Här är det en del att prata, men vi har blivit långa. Som vi alltid blir. Så att, men vi har varit inne på mycket, men Elfsborg i Elfsborg, BP, Mjällby, Sirius. Vi börjar där. Elfsborg, Mjällby, jättebra med Elfsborg. För min del och alla andra som gick tungt på dem i Dubben. Exakt. Och framförallt för det ständiga problemet med Mjällbybackarna. Jag har Straud och Stål. Jag är jättetacksam för att vi får Elfsborg i Mjällby. Då måste jag vila sig i form, eller? Ja, man kan ju tycka det. Månad. Kom igen nu. Så, nej, men Mjällby älvarna, jätteskönt. Annars, övrigt, Malmö blir såklart alltid intressant. Jag personligen tycker jag givetvis att Guy Spine är intressant också. Mm. Och sen se, vad kan VSK göra i omstarten mot Häcken hemma? Mm. Det är mycket, tror jag. Ja, då har vi lite nyförvärv in. Vi kan väl säga det nu under programmet här. Boda pratade vi om. Mm. Han är ju klar. Just det, han har ju blivit klar. Det bestämde jag för, ja, vi fick ju det genom kontrollrummet för ungefär 10 minuter sedan. Han är ju klar. Han är ju klar. Mm. Blev det under tiden. Så det var inte så att han var klar när vi pratade om det. Nej. 10 minuter han sedan. Han blev bokstavligt talat klar under programmet. Sen, och med det sagt så, ja. Han är fan också där uppe nu bland de som kan komma in först av de gubbarna in som vi var inne på. Mm. Absolut. Jag tror det kan vara en bra idé. Absolut. Det man kan nämna också är ju alla tränarbyten som ja, gör att det kan vara skillnader i både laguttagning och formation. Mm. Så här behöver man nästan gräva lite i träningsmatcherna som har varit. Vi har redan sett i AIK. Exakt. Eventuella förändringar. Ja, Elfsborg har spelat dubbla 0-0. Ja, ja exakt. Ja. Ja, men verkligen. Och ja, IFK Norrköping har ännu inte bytt tränare, vilket är ju ganska sjukt kan jag tycka. Ja, absolut. Så det är ju bara att Djurgården kommer köra över dem borta. Det är, ja. Jag ser inte att det kommer vända namn, tyvärr. Nej. Fan vad pissigt att ge allmän match efter uppehållet. Torska 5-0 mot Djurgården och sen får han gå. Ja, men han måste ha något på ledningen. Ja, det måste vara något sånt. Nej, men det här med att det inte har råd hit och dit. Men det vill hellre spela ASS-tränaren då. Ja, och jävla mycket pengar inte IFK Norrköping. Det är inte de spelare de senaste 5 åren. Ja, snåla kanske. Ja, snåla är de. Ja, jag tror det kan vara det. Det är en personlig grej. Nej, men jag tycker det är väldigt bra grej om vi ska avsluta med några visa ord. Så är det verkligen att kolla lite här. Det är nya tränare på många håll. Då har vi inte ens nämnt Göteborg som får in en tränare som liksom gillar att spela någon form av torpedfotboll i Bilbon. Mm. Liksom. Vad kommer det göra med Paulus Abraham? Vad kommer det göra med Santos? Ja, jätteintressant. Ska man ha kvar Malik? Ja, han är kvar nu liksom. Kan ju gå imorgon. Ja. Det riktas ju med 80 miljoner till Brighton och allt vad det. Mm. Det känns ju som jag som ska dra ett frikort här. Alltså, om du har att göra. Ja, och framförallt att för varje timme jag lägger ner desto mer poäng kommer jag få ut. För det känns som att det finns information att ta åt sig här. Ja, men det finns det absolut. Lägger jag liksom mina 20 timmar här nu till omgången drar igång, det kommer jag tjäna poäng på. Säkerligen. Det man kan säga mest om kanske är väl AIK då, som ser ut att spela någon 3-4-3-aktig fotboll. Så att det kommer att vara tre mittbackar. Milosevic har varit tillbaka. Ja, det har du igen. Som och ser ut att starta i helgen också skulle jag tro. Gör att de som spelar wingbacks då, Aki Björnström som har varit ganska bespottad, men han kommer ju vara... Snackas om Modesto som är en av wingbacksen. Ja, men precis. Så det är väl egentligen deras bästa positioner skulle jag säga. Väldigt intressant att se. Jag tror frågan är om Modesto just då som är kanske den mest fantasy-angelägna spelaren kanske kommer lite längre ner då. Ja, lite. Men jag tror ändå att han får väldigt stora friheter. Gigi har vi inte ens nämnt. Alltså, nu ska vi inte göra det här till 2-timmarsprogram. Men alltså. Faraj Pittas lär ju starta och Gigi får sista kvarten där. Så, men intressant. Men jag tycker kanske bland annat Björnström om inte är det. CSK före, men Björnström är ju bäst som wingback när han får slippa försvara sådär djupt som han är kanske inte så bäst på. Nej. Ja, nej, vi minns ju honom i Sirius och hur given han var i det här spelet då. Ja. Så det kan ju han är ju rätt så billig. Ja. Var det allt för den här gången? Om vi ska dra någon form av tidsgräns på det avsnittet så är det nog det. Det är nog det. Jag hade kunnat köra en timme till, tror jag. Ja, verkligen. Jag ska upprepa koden. Ni ska ansluta till vår höstsäsong. André F till Y höstsäsong heter den ligan och koden är 5VLONG. Jag får liksom lära mig även den koden lite så nu för avsnitten som går. För att den sitter inte än. Säg det igen, 5VLONG är koden. Lennart och Andreas.
Fullständig prislista. Ja. Twitter, följ oss där. Entré F till Y. Då får man också lite andra uppdateringar kring spelet och våra tankar. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack, tack. Mm. Och tack till er som tittar. Nu åker vi igen. Lycka till och så ses vi i nästa vecka.